Ja, då har vi hittat till Area Autocaravanas de Cotelas. Det ligger i närheten, eller det ligger i en kommun som heter Pinho tror jag, utifrån skyltarna här. Det är en gratis ställplats ganska nära gränsen till Portugal. Det är 15 grader ute. Så vi har gjort i ordning för lite fika här. Utefika? Ja. Gratis ställplats med all service utom toapapper, så vitt vi kan se. Service. Dusch och toa och el och tömning och fyllning, allt gratis. Ja, där borta är servicehuset då med, var det 3 toaletter och en dusch? 2 toaletter, 3 duschar. 2 toaletter och 3 duschar. Stora fina platser. Ström på till alla. Tömning och fyllning där borta. Ett par soptunnor. Solen hade hittat hit också. Och sen, ja, hur många platser kan det vara? 15 kanske? Det står en annan bil här just nu. Man fick ringa. Grinden var öppen men det stod att man skulle ringa ett nummer innan man körde in. Hello, we would like to go to... Hola, do you speak English? No. Autocaravanas park? No problem. Enter, no problem. Okay. Okay, Okay, bye. Där står vi. Vi tänkte stå här i alla fall 2 nätter. Jobba lite igen imorgon innan vi åker till Portugal. Kanske det blir 3 nätter om det är så här skönt ute. Vi får se. Men först lite pepparkakor och cola och kaffe. Och kolla om det har hänt något på sociala medier sedan vi lämnade förra stället. Hola. Ja, jag vet inte om ni ser ställplatsen bakom längre. Jag får solen i ögonen så jag kan inte se det själv på skärmen här heller. Men vi är kvar i Pinho Cotelas. Som jag tror det heter här. Det var lite svårt att förklara till det från kartorna. Men jag så 2 nätter på den här ställplatsen nu. Vi behövde ha en arbetsdag igår. Och idag har vi köpt en del admin kan man säga. Yes. På förmiddagen. Så vi bestämde oss för att vi stannar en dag till. Oj, här hade vi kunnat gått. Oj, det har vi missat. Ta en liten promenad. Precis nedanför ställplatsen här så verkar det vara ett utegym. Ja. Det är inte för sent, du kan gå ikväll om du vill. Nej. Jag kan filma, ja. Lite utegym här. Det är, jag tror vi har hittat ett bageri på kartan och det är ungefär 2 kilometer att gå dit. Så nu har vi gett oss ut på en liten promenad, inte centrum kan man väl säga. Ja. Här verkar det finnas något sorts vandrarhem och en liten restaurang. Ställplatsen ligger kanske 400-500 meter härifrån. Runt kurvan där och till vänster sen. Ja, är det någon kyrka eller lite kapell eller någonting? Grinden är låst så vi kommer tyvärr inte närmare. Men jag har ju lite zoom då. Här bredvid verkar man ha haft snickarverkstad och gjort träfigurer. Ja, nu har vi varit in till lilla stan här och Sea. Eller hur man uttalar det. Och handlat lite. Vi hittade en supermercado. Väldigt super, den var väldigt liten. Vi hittade tyvärr inte den där bageriet som vi trodde vi hade hittat på kartan. Hittade vi inte i verkligheten, men de hade bröd på supermercadon så det löste sig. Sen var vi förbi slaktaren och köpte lite jamon. Torkad skinka. Och nu har vi valt den lite mer lantliga rutten tillbaka. Vi gick ju liksom huvudvägen in till stan.
bra promenad idag, så kan vi ta en fika i solen när vi kommer tillbaka till husbilen. Och sen ska vi väl jobba lite innan det blir tv-kväll med På spåret och lite snacks och god mat ikväll. Nu har vi hamnat riktigt ut på landet här. Vi har fått åskådare, en flock hundar som springer efter oss och sen de här två. Står några till inne i hagen där. Det ska säkert bli god chamon någon dag. Och sen har vi fått den här som vill gå tillsammans med oss. Matte sa att han kommer hem igen, eller hon. En mysig hund. Vi tyckte vi var lite på villospår här, så hon tittade på kartan och sa att det är bara att fortsätta rakt fram så kommer ni till husbilen. Ja, våran granne har stått här på ställplatsen sedan vi kom. Det verkar vara en ensam man med en hund. Det var ett ungt tyskt par där den ena natten. Annars har det varit lugnt. Idag är det fredag, så vi får väl se om det dyker upp några mera folk till helgen. Gå hem nu, hunden. Ja, ni ser ju hur fint solen ligger på husbilsväggen där, så nu ska det bli perfekt med en liten fika i solen efter promenaden här. Det blev väl en 5 kilometer i alla fall. Hola! Hola! Sista morgonen i Spanien nu då. Ja, Det blev en vecka. vi avverkar land efter land. Ja. Ja. 2 dagar i Bilbao, 2 dagar i Tapia och 3 dagar här. Ja. Eller nätter. Ja. Ja, temperaturerna börjar väl likna någonting. Alltså, Ja, man behöver inte klä på sig jackor. nej, här har vi kunnat sitta ute 2 dagar och fika bland annat i solen. Ja. Inte så där supervarmt än, men det är inte det vi letar efter heller kanske. Nej. Vi är ganska nöjda när vi släpper frysa. Ja. Och det här var ju en fantastisk plats. Ja, Ja, verkligen. tack kommunen för det här. Ja. Det är helt gratis med allting. Ja, det kan man inte klaga på. Utom toapapper då. Ja, toapapper, men det kan man ha med sig. Men toa och dusch och vattenfyllning och tömning och Ja. allt. Ja. Och inhägnat och... Så tack Spanien. Vi får se när vi återkommer. Om det blir nere i söder där eller om det blir någon annanstans på vägen norrut. Nu jäklar blir det Portugal. Nu blir det Portugal. Jajamän. Idag passerar vi gränsen. Vänta lite. Jag var bara tvungen att byta arm. Kameran. Måste bygga lite mer muskler så man orkar hålla kameran. Vi ska kanske fylla gasolflaskan om vi hittar någon bra mack. Ja. Ja. Det är fortfarande lite kallt på nätterna och kvällarna, så det går lite gasol till värme och så. Vi tycker att vi kan slösa lite när vi kan fylla. Den är lättare att fylla, ja precis. Det med. Ja. Ja, så nu blir det Portugal för hela slanten ett tag. Jajamän, det ser ut att bli bättre och bättre väder här nu. Ja, och vi behöver leta reda på ett ställe vi kan tvätta också. Ja, Det börjar bli fullt i tvättpåsarna nu. har den på gång ja. Ja, Det låter bra va? då åker vi dit. Det gör vi. Det verkar vara rätt vanligt med sådana här lådor att tömma toaletten i det här landet. Annars finns all service. Hallå! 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 Hej! Nu är vi framme. Nu är vi framme. Nu har vi kommit till Portugal. Jajamän. Det var ju huvudmålet för den här vinterresan. Ja. Och ta oss till Portugal och stanna här ett tag. Och varför Portugal då? Ja, varför Portugal? Ja,
Jag vet inte, vi har väl fått lite bättre magkänsla för Portugal än till exempel Spanien. När vi har tittat på andra som har varit iväg och sådär. Så kände vi att vi sätter det överst på listan. Sen kommer vi förmodligen åka till Spanien och titta lite också. Ja, absolut. Ja, då. Men vi börjar i Portugal och tänker fokusera här. Ja. Så får vi se hur vädret är och ja, hur god tid vi tar oss på de olika ställena och sånt där. Är det dåligt väder då kanske vi hamnar där längst ner i söder eller i Spanien fortare än man anar. Men Ja. vi anlände i alla fall, eller kom in i Portugal från norr. Vi började i Chaves igår. Hade sett oss ut en ställplats där för vi behövde tvätta kläder. Ja. Och där fanns en tvättmaskin. Ja. Men det var en lerig gräsyta, inga andra gäster. Nej. Och ingen torktumlare såg vi när vi kom dit. Så vi åkte vidare. Ja. Och då hittade vi den här platsen i Paso de Regua. Ungefär så, ja. Ja, vid Dourofloden. Ja, den är väl berömd. Den var berömd och den hade vi på listan. Men det var väl lite sådär att vi visste inte att vi skulle hamna där redan igår. Nej. Så vi var ute och gick en tur igår för vi behövde handla. Så Lidl ligger 2 kilometer härifrån så vi tog en längre promenad. Ja. Så Det är backar. Det är backigt. det är lite backigt. Ja. Så vi gick och även genom Gamla stan eller vad man ska säga. Och längs floden här. Precis. Fick ett litet intryck men vi hade inte med någon kamera igår. Fortfarande fint väder, 17 grader. Ja, precis lagom. Collegetröja var lite varmt igår men vi kör samma outfit idag och sen får vi se när den åker av. Det är en ganska enkel ställplats här i alla fall. Ja. Parkering mer eller mindre. Tömnings- och fyllningsställe där borta. Det ser ut som det är det har säkert varit en vägbro som är gångbro nu här. Här nere ligger floden då. Sen går det 2 broar här, nu ser vi nog bara en just härifrån. Men den närmsta bron här den är säkert en landsvägsbro och sen går det en motorvägsbro där bakom. Och här står vi. 3 euro per natt kostar det. Man betalar på en restaurang som ligger här bakom. Det finns ju flera platser här. Och det finns en yta till där borta. Och det står lite soptunnor utplacerade så att det går nog att göra samma sopor också. Vi såg igår när vi var ute och promenerade att alla som vägar och trappor och sånt där ner till floden har avspärrningar. Vi har väl en liten misstanke om att det kanske kan tänkas bero på, på risk för översvämning och sånt där med tanke på regnväder som har varit. Ja. Det verkar vara lite si som så hur folk respekterar det. Men Ja, inte alls kan jag säga. nej, men vissa ställen är det ganska så igenbommat så vi vågade inte ta gångvägen närmast floden igår. Nej. Men nu tänkte vi i alla fall gå ner här och titta en sväng innan vi går vidare. Det ska vi göra. Ja. Solen skiner, blommorna blommar, apelsinerna är orangea på träden. Och det är citroner där uppe också faktiskt. Ja, nu är vi framme. Ja, vi gick ner till floden där bredvid ställplatsen. Och sen träffade vi några lokala som vi frågade varför det var avstängd. Och de sa att det var på grund av vattennivån. Översvämningsrisk. Ja, och det hade varit mycket värre förra veckan. Men även om det fortfarande var avspärrad så sa de att det är säkert så det är nog ingen fara, sa de. Så då har vi gett oss ut på en liten promenad här längs för floden. Där uppe på kullen så står det någon gubbe, jag ska försöka zooma in. Det är träd i vägen så man ser inte vad som står nedanför heller. Det står en text där men någon som känner igen han. Och här på andra sidan så finns det vad vi förmodar är en ganska stor och fin vingård också.
Och här är promenad. Cykel till höger och gå till vänster. Och vi har faktiskt inte hunnit läsa på särskilt mycket varken om Dorodalen eller om den här platsen. Så vi tar en helt förutsättningslös promenad nu och ser vad vi hittar för någonting. Ja. Skönt är det. Skönt, det är väldigt skönt. Och det måste ju inte alltid vara så ambitiöst, tänker vi heller när vi är ute. Ibland kan man bara gå runt och må bra liksom. Jag säga, det är det här jag har längtat efter. Temperaturen. Ja. Nu är det skönt. Verkligen. Ja. Tack. Ja, nu åkte tröjan av. Det är riktigt varmt här alltså. Det mesta verkar vara stängt. Både igår på lördag eftermiddag när vi gick här och idag på söndag. Så är det mest restauranger och sånt som är öppet. En och annan liten butik. Det är trevligt att gå och titta här i alla fall. I det här huset som ligger längs med den här promenaden ovanför floden då, så finns det någon souvenirbutik, flera restauranger, möjlighet för vinprovning, portvinsprovning och lite diverse. Vi gick förbi här i all hast igår när vi var på väg till Lidl. Vi hittade ett ställe här längs den här utsiktspromenaden. De har vinprovning och tapas och så. Så nu har vi fått in varsitt glas vin här. Och väntar på en liten tapas. Ja. Det ska bli gott, va? Ja. Det är ju... Alltså nu sitter vi i solväggen och det är riktigt varmt här. Det var varmaste dagen på ett bra tag, sa hon som jobbade här också. Så... Den här hade vi flyt med, får jag säga. Ja, vi beställde ju 2 glas vin, kostar 3 euro styck. Sen beställde vi en liten platta med lite rökt skinka och korv och 2 olika ostar och bröd och oliver. Den var precis lagom för 2, sa hon. Den kostar 16 euro. Den vill leva med, så nu ska vi sitta här och dricka vin och ha trevligt i solen. Vilken härlig paus vi fick där i solen. Ja. Ni ser att vi är röda och fina i ansiktet Ja, från vi satt i solen. solsteken på solväggen. Ja. Ja, riktigt god vin. Ja. Riktigt god tapas. Det var det. Och vi passar även på att köpa med oss en bit av den ena porkneck kallar de det. Den var riktigt god. Ja. Så nu ska vi gå hem till husbilen. Jag ska texta en YouTube-film som ni får se senare idag. Alltså för någon vecka sedan ungefär. Och sen ska jag jobba lite medan Per tittar på fotbolls-VM-finalen. Ja. Vive la France. Eller någonting. Eller någonting. Ja. Så det var en söndag i Portugal. Ja. Får vi se vad vi hittar på nästa vecka. Ja, på väg tillbaka från stan här så tar vi en tur ut på den här gångbron som ligger ovanför ställplatsen. Här får ni lite mera översiktsbild. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 15, 16 platser här. Sen är det nog lika många på andra sidan bron också. Där nere står han i alla fall.
på en husbil. Och här ser ni landsvägsbron och motorvägsbron i bakgrunden där. Och Dorofloden då, som är lite välfylld nu om dagen. Och här nere på nivån nedanför personbilarna där så ser det ut som det finns också en 11 platser i alla fall. Och precis här bortom på hörnan börjar den där längan med restauranger och sånt där. Så det är rätt nära faktiskt. God morgon! Andra morgonen här i Peso da Regua vid Dorofloden. Vi hamnade här lite hastigt och lustigt efter att förra platsen var ett misslyckande som jag hade siktat oss in på. Men vi har haft 2 riktigt fina dagar här. Jättefint väder. Vi har varit ute och promenerat längs floden. Vi har fått ätit ute och sådär. Jag ska promenera bort till en telefonbutik och försöka köpa ett surfkort. Vi har hört att det går att göra det. Ett månadskort med frisurf för någonstans 20-40 euro. Och det kan det vara värt. Ja, som det är nu så känner jag att vi behöver spara lite grann i alla fall. Och det är väldigt lätt att vi kopplar upp oss på vårt modem och att det surfkortet tar slut väldigt fort medan telefonerna har kvar. Men det är mest praktiskt när man bara kan koppla upp sig mot modemet och köra och använda och titta på TV och YouTube och jobba och göra som man vill utan att behöva tänka på det. Då har vi hört att det finns något som heter Meo och så finns det även Vodafone. Och de butikerna ligger bredvid varandra 1 kilometer härifrån. Så då knallar jag dit och kollar. Och sen åker vi och försöker få tvättat lite kläder och handlat. Sådana praktiska saker som måste göras också. Det kan inte bara vara nöje heller. Ja, då börjar vi bli klara att lämna Peso da Regua. Inte den mest sexy ställplatsen kanske, men... Nej, men jäkla så bra. Billig, väldigt bra plats och det har inte varit så farligt att stå här. Alltså, kanske inte så att man ställer ut stolarna och sitter och njuter ute så, men som övernattningsplats, väldigt bra. Ja, för det priset så har man har el och vatten och tömning. Ja, 3 euro. 3 euro, det är bra. Och det ska finnas en yta där man kan stå gratis här också. Men vi har inte varit och tittat efter den, men i alla fall. Där finns det ingen el. Där finns det ingen el, nej. Det är väl elen man betalar för. Ja. Nu på morgonen så har jag varit ute på promenad och fixat ett surfkort med fri surf i en månad. För 30 euro, det är billigt. Ja, Meo hette de och de behövde ingen information om mig eller att jag behövde inte registrera mig eller sådär. Nej. Det kostade egentligen 40, men det var som ett julerbjudande eller någonting som de hade. Bra! Väldigt bra. Så nu har vi fri surf i vårt modem då. Mm. Och det räcker en månad från den dagen man köper det och sen kan man gå i en bankomat tydligen med något nummer som stod på förpackningen där och fylla på det om man vill ha mera sen. Mm. Det är riktigt bra erbjudande. Ja. Vi får se hur vi gör med det för nu vi har ju 100 gigabyte på Telenor surfkortet också. Ja. Så i och med att det här tar slut den 19 januari då så kanske vi sätter i Telenor surfkortet som räcker resten av den månaden och sen kanske får vi se om vi är i Portugal. Ja. Men det är i alla fall ett väldigt bra erbjudande tycker vi. Ja. Ja, och nu ska vi åka vidare. Och nu har vi ärenden. Och det är visst jul senare den här veckan. Är det? Så att vi känner väl att vi behöver kanske försöka hitta något ställe där man kan stå still några dagar då över julen. Jag vet inte, saker och ting kanske är lite mera stängda och folk kanske står mera still om man är ute och reser och sånt där. Så att vi behöver i alla fall tvätta kläder först och främst. Och då har vi hittat 3 möjliga ställen som vi ska testa idag. 2 typ supermarkets med tvättomater först. Och de har även tömning och fyllning för husbilar. Så vi har fått gjort det här i och för sig men vi kollar in det. Och sen är det en ställplats också. Ja. Så vi får se vart vi hamnar någonstans. Vi tar dem efterhand så provar vi oss. Ja, de ligger inom en timme härifrån allihopa. Ja. Närmast bara en kvart bort så. Vi åker och tittar. Det gör vi. Och ser vad vi får gjort. Jajamän. Så visar vi er när vi kommer fram till nästa ställe.